Vad gör ni i Sarsis? Ni är förknippade med flygplatser och mätning av landningsbanorna. Varför är det så intressant att mäta landningsbanor? Vi mäter friktion. Det gäller friktionen på landningsbanan. Alltså friktionen mellan flygplanens landningshjul och ytan. Och ytan här baseras då på om det är is, snö, vatten, sand, allting som påverkar ytans behandling. Det mäter vi och där skickar vi sedan upp till kontrolltornet. Och sen om piloten begär det så kan han få ett mätvärde, en kondition av landningsbanan som han sen i sin tur lägger in i sin dator för att se hur lång distans han behöver för att få flygplanet att landa. Så att det inte glider av landningsbanan. Man har egentligen två typer av mätningar. Man gör interna mätningar som är underhållsmätningar som man behåller på flygplatsen. Och så gör man operationella mätningar. De operationella mätningarna är de man rapporterar vidare till kontrolltornet. Så det är egentligen friktionen på ytan på banan som man mäter. Och det kan vara på taxibanor, landningsbanor och även inom vägnät som är den stora som ligger utanför flygplatsen men som växer mer och mer. Är ni ensamma om det här i världen? För ni är ett ganska nystartat bolag. Vi är inte ensamma i världen, men vi är inte många. Vi är ett tiotal bolag. De flesta av oss ligger såklart i Europa. Och som har mycket skiftande klimatförändringar. Nytt bolag är vi inte. Vi har funnits på marknaden sedan 1998. Etablerade under många år inom den här industrin. Därför just inom flygindustrin är vi stora och erkänt kända av många flygplatser och många luftfartsverk runt om i världen. Men vägsidan här är vår starka nästa inkörsport för att få bolaget att växa ännu större. Så att vägen är nästa bit och går ut på de lokala, internationella vägnäten som finns tillsammans med att ha fler flygplatser världen över. Redan nu är ni verksamma i över 100 länder. Det är inget litet antal för ett bolag som trots allt inte är riktigt så gammalt. Det måste indikera att ni har en väldigt intressant produkt. Hur går den där mätningen till? Först om man får ett anrop från personalen som är på banan där man vill säga att vi måste göra något åtgärd för flygplanen kan inte landa. Det är den första signalen som kommer in och då skickar man ut utrustningen. Och beroende på om det är vinter eller snö och vad som måste åtgärdas. Man gör en mätning innan för att få ett visande mätresultat. Och är det för lågt eller man tycker att det inte är anpassningsbart för att kunna få flygplanen att landa så tar man då in nästa typ av utrustning. Typ snöröjning, man tar bort isen av kemikalier eller något annat för att då fungera bättre. Och sen så skickar man ut vår utrustning igen. När man har utfört den uppgiften att få bort på ytan säkrare och mer friktion. Så gör man en ny mätning. Och den mätningen okej, att man ligger inom rätt värden. Så öppnar man upp trafiken igen för att få flygplan att landa. Så att väldigt viktig del. Många känner inte till det, men den är en av de mest viktiga komponenterna för att få flygplan att landa och att avta. Även landningen är viktig, men även vid avgångar så måste friktionen och fästet vara i bra kondition för att flygplan att komma upp i luften. Nu har ni genomfört en nyemission, tagit in ett hyggligt stort kapital. Ni vill expandera vidare i världen och du har indikerat att ni också vill börja med mätningar på vägar som skulle kunna vara ett jättelikt expansionsområde, bara det området. Hur gick nyemissionen och när ska ni bli listade och var blir ni listade? Vi hade en nyemission här i november-december i fjol 2016 och den blev övertecknad. Vi släppte in 3,5 miljoner på vår målsättning. Den blev övertecknad med 10,8 miljoner. Så strax över 300%, vilket var överraskande för oss alla i bolaget att det blir så kraftigt och intressant. Och vi går mot listning som vi sa på Nordic MTF på NGMs lista och det kommer vi göra här under februari 2017. Så att vi om ett par tre veckors tid så ska väl handeln vara igång om allting funkar som det ska. Och just nu känns det väldigt, väldigt bra. Vi är i slutstegen och jag har vår anslutningsmemorandum som ska kollas över och kommentera nu på NGM under nästa vecka. Du har fått en ganska stor order från Turkiet nyligen och du har indikerat på tidigare möten att omsättningen kommer att öka mot 20-25 miljoner kronor. Ser du framför dig en ganska kraftig omsättningsökning de kommande åren och hur blir det med vinsten? Vi har ökat vår omsättning. Vi hade nästan 90 miljoner 16 och vi ser vad vi ser på upphandling av kommande affärer.
så kommer det säkert gå upp under 25-30 som är under 2017. Och mycket av det gör att det blir större upphandlingar. Vi har ju, som vi nämnde, Turkiet en order på 10 bilar, 10 fordon, när vi normalt sett bygger kanske 20 snitt. Och redan i slutet på januari nu, 17, sitter vi här och har en order på 10 stycken. Det betyder att vi gör någonting rätt och vad vi indikerar på att det finns stora upphandlingar både nationellt och internationellt. Dessvärre kan vi inte delge namnen på dem, men vi ligger nog förhoppningsvis rätt bra till i de upphandlingarna som har funnits med på marknaden under lång tid. Så 17-18 ser jag att vi kommer fortsätta med samma utveckling som vi gör just nu. 19 och 20 är svårt att predikta i dagsläget, eftersom att både världsekonomin styr mycket och även vad de olika länderna satsar på, vilket styr det där i landet, i de länderna vi går in i. Så att man på jordbruket så är det mer pengar dit, så att man på tekniken, ja, då får vi en större del av kakan. Men flygplatser växer hela tiden. De blir större, vi reser mer över hela världen. Säkerheten blir en stor, viktig del för oss. Och då kan vi få en liten del av den kakan, så har vi stora möjligheter att expandera både inom flygsidan och även på vägnätssidan. Är det en bra sammanfattning att säga att det ser ganska ljust ut för bolaget? Jag har varit med sedan starten och de senaste 2 åren här, så ser jag nog en god framtid för bolaget i sig, och även att man kan göra fler produkter än vad vi gör idag och på så sätt bli än större. Så att ljus är framtiden och vi hoppas att den sträcker sig långt framöver. Tack så mycket och lycka till med bolaget.